Den här filmen ska förklara några av de fysiologiska mekanismer som ligger bakom varför den funktionella beteendeanalysen SORC och det psykologiska verktyget SOAS fungerar. Till min hjälp har jag David Engblom som är professor i neurobiologi. Varmt välkommen David. Tack, tackar. I filmen Mitt medvetna val berättar Åsa Kadowaki att när vi hamnar i utmanande situationer så går automatiska känslor och tankar igång som kan trigga beteenden som inte alltid är hjälpsamma på lång sikt. Till exempel att vi jämför oss med andra, får prestationsångest, ältar eller känner oss orättvist behandlade. Här kan vi träna upp att välja beteende, både inre beteende för oss själva och yttre beteende mot andra, baserat på vad som är viktigt för just mig, vad jag vill uppnå och vad jag vill ha för mål i livet. Men det här kostar energi för hjärnan. David, vad är det för fysiologiska mekanismer som ligger bakom det här? Ja, jag ska försöka rita en hjärna här. Här framme i hjärnan så sitter någonting som vi kallar för prefrontala barken. Och här sitter mycket av vår förmåga till självkontroll, till rationellt tänkande och till långtidsplanering. Man vet att om man är duktig på att använda de här delarna av hjärnan och dess funktioner så tenderar det att gå ganska bra för en i livet. Så den här delen är en viktig del av ditt jag, men är också lite som en polis eller som en mamma eller en coach i att den försöker hålla ordning på en. Men det finns andra system i hjärnan och ett av dem är ett varnings- och hotsystem. Här ritar vi den här amygdala som är en del av det systemet. Och det här systemet kan gå igång då vi känner oss hotade på ett eller annat sätt. Och det kan vara allt ifrån att ett fysiskt hot till att man till exempel blir ifrågasatt eller något i den stilen. Och det här hot- och varningssystemet tenderar att nedreglera eller stänga av prefrontalbarken. Vilket då kan göra att vi tar beslut som inte är särskilt eftertänkt. Jag tänker att det är här som det är bra att kunna tillämpa SORC och SOAS för att kunna komma åt det prefrontala cortex-funktioner. Ta nu situationen att en i basgruppen säger till dig, du kanske skulle plugga lite mer på det här. Det mest troliga är då att din hjärna direkt läser av det här som ett hot. Det väcker känslor av ilska, skam eller frustration. Triggar fight eller flight impulser som lätt blir beteende som inte är hjälpsamma. Ett exempel på ett flight beteende som är ett inre beteende, det skulle kunna vara jag är sämst. Eller fight, som ett exempel på ett yttre beteende, att man argt svarar ja, du är ju själv sämst i basgruppen. Det här blir alltså de egna känslorna hotet. Och i värsta fall kanske hela basgruppssituationen börjar kännas hotfull. Det här är ju inte så bra. Det gäller att lära sig att vara observant på sig själv. Men David, hur kan man tänka kring en sån här situation utifrån det här som du precis har ritat? Jo, men ett bra trick är väl ändå att stanna upp i en sån situation och liksom ta ett steg tillbaka, ett djupt andetag och försöka få upp problemet till de här kretsarna med självkontroll och rationellt tänkande. Men det tar lite energi naturligtvis att lyfta det från hotsystemet och dit. Men som i det här fallet kan man kanske tänka att personen kanske rent av försöker hjälpa mig eller så. Ja, personen kanske har helt rätt. Det är inte hela världen. Jag läser mer till nästa gång. Men det är inte alltid så lätt. Men det är ju väldigt viktigt att man kan lämna hotstrukturerna i hjärnan. I en basgrupp kan man ju kanske rent av hoppas på det motsatta, att man använder ett annat system som kan rita in här då, som är belöningssystemet. Det är nämligen så att belöningssystemet är, förutom att vara viktig vid just belöning så hjälper det till vid inlärning. Så att om man tycker att situationen är motiverande och trevlig så lär man sig mycket bättre, och det är ju väldigt viktigt i en basgrupp. David, har du några andra tips som gör
att hjärnan kan jobba som den ska? Ja, under alla dessa system så finns det ett ännu mer basalt system som håller på med kroppens balans, homeostas brukar vi kalla det. Om inte den balansen funkar så fungerar inte det övriga heller. Och om man ser ut studieperspektiv här så kan det vara till exempel saker som dygnsrytm, att hålla en rimlig dygnsrytm. Också aptitreglering, att äta nyttig mat och på ganska regelbundna tider. Kanske röra lite på sig ibland. Om man gör den typen av saker så får man en bättre balans och ger resten av hjärnan optimala förutsättningar att fungera på ett bra sätt. Mm. Åsa Kadowaki, hon brukar visa att man kan förankra fötterna i golvet, ha handflatorna utåt och andas djupa andetag för att stabilisera sig när man är i en utmanande situation. Vad är det som händer i hjärnan då, David? Ja, man kan säga att vi brukar ju klassiskt se det som att vid ett hot så kommer det här hotsystemet att sätta igång reaktioner ute i kroppen. Och det gör det då till stor del via det sympatiska nervsystemet. Vi får en förhöjd hjärtrytm och ökad andning, och via andra processer så kan vi också spänna muskulaturen lite och sådant. Samtidigt så stängs det andra delen av det autonoma nervsystemet, det parasympatiska nervsystemet, som är mer ett system som är aktivt då vi återhämtar oss, stängs ned då vi har hittat ett hot. Vad som är intressant här är dock att hjärnan kommer också att kolla av, monitorera vad som händer i kroppen. Och om hjärnan märker att vi andas kort och med hög frekvens och vi har spända muskler och så kommer hjärnan se det lite som en bekräftelse för att det är nog verkligen farligt. Och där kan man då genom att till exempel andas lugnt eller att slappna av kan kanske bryta den onda cirkeln lite och knuffa hjärnan lite åt rätt håll. Ja, så utifrån detta skulle ett tips när man kommer till tentasalen kanske vara att stabilisera sig för att hjärnan ska kunna koppla om till frontalloberna för maximal här prestation under tentan. Kan det stämma, David? Ja, visst, andas lugnt är nästan alltid bra. Ett annat trick är väl att tro på sig själv. Man vet att om man tror att man ska klara något så ökar faktiskt chansen att man gör det också. Tack, David, för jättebra förklaringar. Ja, tack själv. Ja, livet innebär ju ständiga utmaningar, inte bara tentor. Och ju mer som vi tränar på medvetenhet och eget beslutsfattande, desto mer hållbar blir man som människa. Så lycka nu till med att träna din hjärna så att du kan uppnå dina mål i livet.